och sen inte vill investera mer i det. Det att vi inte kan åka buss, det är bara ett tecken på att det är inte så. Att det måste investeras mer, det är det enda lösningen på det problemet. Eller i alla fall effektiviseras, eller på något sätt förbättras. För alla har inte körkort. Jag har inte körkort, ja, utan jag måste antingen ha föräldrar som kör mig, eller ta mig med buss, eller cykel. Och sen kan man också tänka att för de som har körkort, så för varje krona som investeras på kollektivtrafiken har ju kommuninvånarna då möjlighet att spara 3 kronor på att köra en mindre bil. För varje krona som investeras på kollektivtrafiken har man möjlighet att spara mycket mer på det som invånare. Så det kanske lönar sig för många i längden. Och sen är vi på det som Samuel sa tidigare om gång- och cykelvägar i landsbygden. Och där vill jag peka på våra granne i Östfinland. De har väldigt bra kollektivtrafik där, eller vad säger jag, cykelvägar där. Genom alla byar och även mellan städer som ligger, och samhällen som ligger nära varandra. Så är det längre sträckor kan man cykla eller gå. Ja, men gällande en strateg, en miljö- eller klimathållbarhetsstrateg då, så tänkte jag att Kiruna kommun är också mer än pedagog och det finns jättebra studentvis på tekniska verken. Men det viktiga är också att ha ett helhetsperspektiv och jobba strategiskt och långsiktigt framförallt. Och då, den senaste miljökonferensen är från 2018 och jag hörde tidigare att ja, men det tar tid. Men 2018 är 4 år bort, så jag tänker att det, vi har ju haft tid på oss, att vi borde ha hunnit jobba med de här frågorna. Och ja, tänker att det är lätt att ursäkta. Jag tänkte också på det här med Julia, att det är också ett exempel på att det fungerar. Men det är också ett bra exempel då att arbeta med för att det ska fungera här. Och ta de exemplen. Det är lätt att säga ursäkta, men det är... Jag är den sista gången, jag måste åka hem. Ja, vi har haft möjlighet sedan stenåldern att förbättra oss, inte sedan 2018. Det var 2010 också. Jag måste få ställa en fråga till Gunnar här bara, för han pratar om det här resecentrum och annat. Och för 2 veckor sedan så kunde vi läsa annonsbladet alla här att det var klart nu med att det ska bli en ny järnväg 7,5 kilometer in till Kiruna och en ny järnvägsstation, om jag uppfattar det rätt. Är det så? Ja. Och vem bekostar då den här järnvägen? Trafikverket har bestämt att järnvägen ska gå dit till Nikarotundälven, där ska järnvägsstationen bli. Järnvägsstationen bygger LKAB och enligt Trafikverkets utredning så är det en extern finansiering, vilket betyder LKAB. Och det är inte LKAB, de har ju ingenting med det här att göra egentligen. LKAB, de stretar emot och vill inte bekosta den här järnvägen, det kommer att bli en ägarfråga. Infrastrukturdepartementet och näringsdepartementet, de kommer helt enkelt att tala om för LKAB, nu är det bara att ni betalar det här, punkt slut. Va? Eller så tillskjuter man statliga medel till det här. Alltså, det beskriver inte i den här transportplanen nu. Det hade kunnat ligga i transportplanen, men de har inte lagt det där. De har sagt extern finansiering. Och jag pratade med regiondirektören i Trafikverket. Och hon säger att det betyder LKAB. Säger hon. Och hon vet om vad hon pratar. Men det är intressant att det du säger, extern finansiering, det är alltså inte alls klart ännu. Och i det underlag som Trafikverket själva skriver, så skriver man att det här är samhällsekonomiskt olönsamt. Dessutom med stora klimatavtryck och dessutom finns det motstående intressen. Så frågan är ju inte på något sätt avgjord. Så det tycker jag man inte kan säga att den är. För det finns ingen extern finansiering ännu. Kan jag få mikrofonen? Jag kan klara mig utan den också. Men... Nej, men alltså, så här är det ju. Den här processen, den har gått den normala gång som en sån här process har.
Och nu har Trafikverket kommit till det läget. De har bestämt vägens sträckning. De har valt korridor. Först lägger de ut olika korridorer. De utreder korridorerna. De väljer vilken korridor som ska gälla. Sen börjar de detaljprojektera det här. De har beslutat att järnvägen ska gå till Nickarottarondellen. Och där ska LKAB finansiera järnvägsstationen. Sen när det gäller finansiering, det är precis så som det fungerar. Det är inget konstigt med det. Utan när de säger så här, då betyder det helt enkelt att det här, i och med att LKAB har orsakat kostnaden, så är det LKAB som får ta den här kostnaden också. Och det är ingenting som är konstigt, men absolut inte. Och det du säger med klimatavtryck, det stämmer inte alls. Där har du fel. Ska jag läsa upp den utredning som Trafikverket har gjort när det gäller de här olika värderingarna som har gjort ut de olika alternativen. Och det är just miljöaspekten, det är en av de saker som talar för den här lokaliseringen. Ja. Därför att det handlar inte bara, det handlar om när man ska vidare sen också. Ner mot Jukkasjärvi, in till Kiruna stad, till flygplatsen. Allting här ska vägas ihop. Och då är det här det bästa alternativet enligt Trafikverkets utredning. För det du i så fall har där, det är inte Trafikverkets utredning utan olika lokaliseringsalternativen av järnvägsstation. Du har någonting annat. Jag har Trafikverkets underlag inför beslutet och i det står att det är samhällsekonomiskt olönsamt. I beslutet som sedan blir fattat så står det också att det är särskilt begär den här sträckningen och man är särskilt tydlig på att det kräver en extern finansiering. Det är ingen statsfinansiering på den här järnvägen och den finns inte finansierad och klar ännu. Där befinner vi oss idag. Ja, jag svarade. Ja, den där utredningen kan vi läsa hemma sen. Va? Den där utredningen kan vi läsa hemma sen. Kan vi fortsätta med det? Ja, visst. Självklart. Ja. Och Ingrid tog upp här om den här trafiken runt Lappgatan. Vi inom sjukvårdspartiet har ju diskuterat att vi ska ha en typ av ringlinje som har i Haparanda. I Haparanda kan man göra att den här, man kan ringa då, för att det är en åldrande befolkning i Haparanda. Så att det bussarna fungerar, man ringer bara ett samtal så med bussen till exempel på den delen som vi har järnvägsstation på. Och så hämtar de efter viss tid. Så att det fungerar jättebra. Det skulle vi också kunna ha i Kiruna på samma sätt. För att vi har en åldrande befolkning. Man kan kolla var de flesta åldringar bor också. Vi har bussar som går Lappgatan, Lossavallområdet och vissa områden i Romorområdet. Så att vi har diskuterat det här inom sjukvårdspartiet och vi tycker att det kommer att fungera. Nej, jag tänkte bara om vi skulle gå vidare. Vi har så många frågor att gå igenom. Nej, jag tänkte bara om vi skulle gå vidare så vi har genom frågorna. Det är många mer spännande saker. Alltså, det är lite svårt att vara ordförande på den här av alla katter eller något. Men det är ju så engagerat så jag vill samtidigt uppleva avslut. Och vi går ju in i alla frågorna hela tiden och sitter ju ihop. Jag har en sak till på det här med kollektivtrafik och beroende av privatbilismen och som gäller alla svenska städer och vi tycker att det är konstigt att diskutera på det. Och det är om man har någonting som måste till återvinningscentralen så måste man ha en bil. Är inte det lite konstigt egentligen? Är man gammal så måste man samla på sig och inte ha bil längre. Då får man samla på sig allt ska gå till lägenheten för det går inte bra med det. Jag vet inte vad du vet vad man skulle göra. Men om man kunde köra runt en lastbil en gång om året och samla upp och hjälpa folk eller något, så skulle det inte vara så himla svårt. Men kanske folk har släckning med något sätt. Jag vet inte, men jag tycker det är principiellt. Så får vi gå vidare. Nej, men jag tänkte kort bara säga att vi har, det är ju en bra idé, men det är en konstig sak. Det måste gå lös på något sätt, men jag tänkte också slå ett slag för Bumerangen. Alltså den kommunala verksamheten nere på Lombolområdet där man kan ringa och så kommer de ju hem till och med och hämtar saker hos en som de återbrukar i den mån det går och så tar de hand om avfallet, det som inte brukar. Så bara till ett tips. Tack.
Nu går vi vidare här. Den här är om mål om koldioxidutsläppet från kommunala transporter ska vara nära noll år 2030. Jag tänkte att vi försöker hålla den här ganska kort, men det här betyder i så fall att man skulle verka för att det finns elbilar och sånt över hela linjen. Och flera stycken har ju då ändå svarat ja, att det ska verka inte åt det hållet, för det finns ju inget annat sätt att komma ner till noll när det börjar den resan. Är det någon som känner sig verkligt engagerad utöver det, eller ska vi ha, ja. Nej, jag kan inte låta bli, i och med att jag såg den här folden, hållbara och gröna gruvor finns inte. Alltså, så konstaterar jag ju bara att ju mer eldrivna bilar vi har, det är lite grann som det Gunnar lyfte, det som skapas i ena ändan får ett resultat i den andra ändan. Det vill säga att ju fler eldrivna bilar vi kommer att skapa och bygga, desto fler koppargruvor behöver vi öppna, desto fler koboltgruvor behöver vi öppna och så vidare och så vidare. Och det är fantastiskt att de naturresurserna finns här i Malmfälten så att vi kan få tillvara på dem. Jag kan bara säga för en naturskyddsförening det är inte att ha med en gruvgerad kring. Man säger inte helt enkelt gruvor, man bara har en prioriteringsordning där att öppna en helt ny gruva är det sista man ska göra. Men vi har några engagerade i publiken här också som kan... Lite lustigt när du tog upp den där igen. Jag lyssnade på raden här i morse. Då gick riksdagspartierna, Moderaterna, KD, Sverigedemokraterna ut med att vi skulle ta ut med uran, eller öppna upp lagen som förbjudet upp i dag, att den ska tas bort. Då tänkte jag fråga Gunnar Seberg vad han tyckte om det, att det ska öppnas urangruvor i Kina. Nej, jag vet inte varför du riktade frågan till mig. Dels så tror jag inte vi har någon uran i Kiruna och jag tror inte Centerpartiet. Du nämnde inte själv Centerpartiet. Nej, jag nämnde det. SD, Moderaterna... Men jag kan inte svara på dem. Då får jag du tänkte att du är ordförande på kommun. Så ska jag svara på vad Moderaterna tycker om urangruvor. Nej, urangruvor. Men du tycker att vi ska driva urangruvor i Kiruna kommun. Nej, det tycker jag inte, för det finns ju ingen uran. Nej, men det finns alltid någon som kan hitta sånt. Okej, okay. Ja, svaret är nej. Men alltså, man öppnar upp urangruvor. Svaret är nej. Jag tycker nej alltså.